dags igen. Besök en ö som sänger. Det blir så kallt idag. Som ni ser här nu så är det rätt sent på hösten här nu. Växtligheten tar en paus nu över vinterhalvåret. För er som är intresserade så kan jag skicka en länk i beskrivningen till sommarversionen av filmen. För personer som då har handikapptillstånd till bilen får ju lov att köra upp en hit och parkera. Här uppe är det bord och möjlighet att sitta för, ja, om man har fika med sig. Slaget vid Helgeå. Jag visste inte att det hade varit strider här.
Däremot har man ju sett örn här. I trakten. Lite olika växter och liknande fåglar som brukar vara här i trakten. Kommit upp för den här trappan och högst upp. Det här
Hammarsjön man ser här borta. In mot Kristianstad så kan man se sjukhuset också härifrån. Fler fåglar. Kanada goose. Och här finns möjlighet att kunna sitta om man så önskar också. Vi ses där nere igen. Då går jag tillbaka igen på den nedre planet. Här var ju den här labyrinten. Man får gå in för att besöka stället. Och det finns möjlighet för de som sitter i rullstol att komma hit också om så önskas. Som sagt, man kan ju fika här om man vill. Men sen så... det finns ju tak här så att man sitter skyddad ifall det snöar och regnar eller gör någonting. Det finns papperskorg också.
Här nere kan man också sitta och fika om man så önskar. Nu har vinden lugnat ner sig. Skönt. Och vi parkeringen här.